mycket ut på högersidan. Ja, man väljer att gå tillbaka och så kommer det ett avslut direkt och det är ribbträff, det är ramträff och ypperligt läge för... Försöker man hitta djupet och den når fram hela vägen till Sköldqvist som är in med den centralt och där har vi ett jätteläge och det är en fantastiskt fin räddning utav Amar Svellan som får sträcka ut och... Här har vi väl en offside kanske, nej, man hade rätt sida den här gången också, avslut och då har vi ett... Mycket yta för Myske ute på högersidan som inte haft speciellt mycket boll sista tiden. Mycket inledningsvis om det var på högersidan. Här kommer ett läge då i alla fall för Eskilstuna och då har vi kvitterat. Dålig utspark, Sköldqvist på nytt. Går man runt där har vi kanske 2-1. Ja det har vi. Vi har 2-1 för Eskilstuna. Det försöker man låsa fast den och här uppstår läger och det är Lee Hansson in i straffområdet, vänder ifrån men det är mycket rödklädda spelare. Zizovic, tilltrasslad situation. Och där kommer kvitteringen från ingenstans egentligen. På ytan här kommer 1-0-skytt i matchen, Navasardian. In med den, kan han avsluta och det är ju Sveier som...